Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag hoppas att ni har fått en bra start på helgen. Jag vill börja med att berätta någonting som jag upplever just nu. Och vi är förvisso i slutet eller i efterdyningarna av en väldigt intensiv, superfull blodmåne. Men min upplevelse eller min upplevelse och uppfattning är att det inte är direkt kopplat till det, utan det här är en mer generell fas i uppstigningen. Och i vanlig ordning så när jag upptäcker saker eller upplever saker så berättar jag om det, därför att sannolikheten är stor att en del av er upplever samma sak och annars att många av er kommer att uppleva det. Så det som är, det är inte nytt, men det har tagit en helt ny omfattning. Det är till en helt ny nivå än vad det varit tidigare. Jag har ju pratat i, jag tror, ett par års tid om att i och med att allting i oss byggs om och uppgraderas, så blir de kognitiva funktionerna lidande, därför att saker och ting även i hjärnan byggs om, uppgraderas, uppdateras. Så det händer saker som gör att hjärnan inte kan fungera riktigt som den brukar göra hela tiden. Precis som resten av kroppen inte kan fungera riktigt som vi är vana vid att det gör hela tiden. Utan funktionaliteten både här och där går ner under perioder för att det sker arbete i kroppen. När det gäller de kognitiva funktionerna så är där ytterligare en funktion i att de funktionaliteten i dem sänks under uppstigningen, och det är för att rikta om oss till att bli mer dominanta i att ta in information via vår intuition, via vår vägledning, via vår multidimensionella kanal. Att det ska bli vår huvudinformationskanal och träna bort oss från att ta allting via hjärnan. Hjärnan fyller sin funktion och har sin plats. Men vår förstahandskanal, vår förstahands informationskälla ska vara och är naturligt vår intuitiva vägledning. Alltså vår kanalen till vår själ, vårt högre jag, gudomen, det universella medvetandet. Och i och med att, eller när våra kognitiva funktioner då degraderas, eller på sig, demonteras delvis, de försämras, så är det lättare för oss att styra om uppmärksamheten. När vi inte längre kan lita på hjärnan lika mycket, så öppnar, eller vi skapar utrymme för att träna oss på och låta den intuitiva delen ta större plats. Så där finns goda anledningar till att detta sker. Och det, som sagt, har vi pratat om nu i några år. Men mina vänner, detta har tagits till en helt ny nivå för mig de senaste veckorna, vill jag säga. Jag glömmer på en nivå som aldrig tidigare har skådats i denna kropp. Och inte bara glömmer, utan låter bli att uppmärksamma. Och det är inte, alltså de stora grejerna, de där riktigt, de viktiga stora grejerna, det kommer jag ihåg. Utan det här är mer på, än så länge kanske jag ska säga, och i allmänhet. Men där jag märker detta mest är på de små vardagliga grejerna. Sånt som jag tidigare har gjort utan att tänka. Som bara har suttit som rutiner, som vanor. Att ja, så här gör jag. Och på morgon, ska jag till exempel äta lax till lunch, så tar jag fram den på morgonen till frukost. Så hinner den tina i och med att den är djupfryst. Och att lägga fram mat till Carla, för hon äter också. Hon äter ju naturligtvis, men hon äter rå mat. Så att det lägger jag ju fram då från frysen i tid till att det ska tina till henne. Och nu, dels så kan jag glömma sådana grejer. Att, oj, då har jag glömt att ta fram. Vilket nästan aldrig händer annars. Det kan också vara situationer där jag tänker, ja, det där skulle jag ta fram, men det är för tidigt att göra nu. Och sen så går det ett par timmar, så inser jag, nej, det var inte alls för tidigt, jag skulle ju tagit fram det då. Eller att, ja, nu var det som var aktuellt, för det var det som hände senast här som jag insåg att jag nu har jag inte tagit fram det igen. Och jag tänkte på det, men så tänkte jag samtidigt att nej, det ska jag inte. Men det skulle jag gjort. Så den typen av
precis som antingen rent bara att jag glömmer det, eller precis som att det är felkopplingar i signalvägarna i hjärnan, att jag tänker fel, att nej, det är inte nu, men det var det, eller nej, det ska jag inte göra, men det skulle jag, eller ja, det här måste jag göra, men det skulle jag inte gjort, den typen av grejer. Och det börjar bli så mycket att jag börjar bli riktigt trött på mig själv. Nej, inte igen. Och alltså, nu har det gått till, från de första dagarna när det blev så här mycket, så blev jag irriterad och liksom banna mig själv. Nu har det gått till en nivå där jag bara liksom tröttnar och nästan ledsnar och tycker, jaha, igen. Ja, men det är väl märkligt. Jag orkar inte mer. Måste detta liksom tillkomma? För det blir ju, det gör, mina då misstag gör ju att vardagen inte flyter så enkelt som den hade kunnat flyta. Det är inga katastrofer. Det är ingenting som inte går att styra upp och att reda hem. Men det skapar ändå ett merarbete och det skapar en viss irritation hos mig. Därför att det blir omständigare saker och ting. Jag måste anpassa och jag måste kompromissa med saker och ting, därför att jag har missat helt enkelt. Och jag har ännu inte kunnat känna in, eller sagt, jag vet att detta är en del i uppstigningsprocessen. Att det har med de grejerna att göra som jag nämnde tidigare, att vi håller på att styra om vårt fokus och vår dominanta vår dominanta funktion på hjärnan, vilka delar av hjärnan som, och nu räknar jag in liksom kronchakra och tredje öga och alltihopa i hela hjärnpaketet. Vilka delar där som ska vara de dominanta, det håller på att skiftas och det är en del av detta. Och det är också en del att det byggs om, som jag nämnde tidigare. Men jag har också en känsla av att detta är, det är inte bara det att det jobbas mer, utan där är någonting annat som har tillkommit eller någonting annat som har gått in i en ny fas och därför påverkar mer. Men jag har inte lyckats känna in vad det handlar om än, men det kommer säkert så småningom. Är det någonting mer så kommer det att komma och då berättar jag naturligtvis. Men jag ville berätta detta så långt. För där finns ju också en risk att det blir så pass rörigt att jag inte lyckas hålla ihop video längre. Nu är vi inte där än. Och å andra sidan så kan man också tänka sig att det blir så pass rörigt att jag måste koppla bort hjärnan helt när jag gör video. Och då kanske jag helt plötsligt har förmåga att öppna upp kanalen ordentligt så att jag kan kanalisera förbi min hjärna. Vilket jag inte gör nu, utan nu kanaliserar jag ju då liksom via hjärnan på något sätt. I allmänhet i alla fall, inte alltid men huvudsakligen. Eller så känns det. Så är min upplevelse av det. Så vi får se vart detta leder. Men det händer grejer i fröken Rexmarks huvud i nuläget, kan jag säga. Som gör att dagarna ser inte ut som dagarna brukar se ut. Och berätta gärna om ni är fler som har denna mer intensiva upplevelse av att huvudet inte fungerar som det brukar göra. Vi ska se vad jag kan göra med det huvud jag har i dagens video. Jag har en huvudfråga här, men innan dess så vill jag ta upp två saker som kom i kommentarsfältet under senaste videon, vill jag minnas. För det var kring fullmånen nu, vår superfullmåne. Och det är, dels så är det Lotta Jansson och dels så är det Eva Lundqvist. Och båda två har skrivit om upplevelser av månen. Eva skrev så här. Men här i östra Småland så var den framför molnen, den, alltså månen. Jag tittade flera gånger för att vara säker, men ja, molnen var många och små och månen var framför. Så då har Eva tittat upp på, med sina egna ögon, tittat på månen och konstaterat att månen var framför molnen. Att molnen gick bakom månen. Vilket ju då inte borde vara möjligt baserat på hur vi har fått lära oss att vår värld, inte bara på jorden här utan vårt solsystem och vår jordens närmsta geografi, universella geografi är konstruerat.
så borde inte det kunna finnas några moln bakom månen, eftersom månen är mycket längre bort från jorden än vad molnen är. Molnen finns ju i jordens atmosfär och månen är bortom det. Så det där borde inte kunna finnas, men Eva har sett det. Lotta skriver då så här: jag vet inte om någon mer uppmärksammade månens konstiga uppenbarelse igår. Och jag vet inte riktigt vad igår var, om det var... Det var kanske fullmånedagen, eller däromkring i alla fall. Cirka 17.30 såg jag månen med en helt kapad yta. Cirka en fjärdedel på undersidan. Och då tänker jag mig, då har vi månen här. Och sen så var det då en fjärdedel som var borta helt enkelt. Att det såg ut som månen hade en platt nederkant. När den då borde varit rund och full. Inget skymde och jag tog foto då jag inte tror att någon skulle tro på min upplevelse utan att se den. Fotot är taget under bilfärden och därför suddigt, men man kan se snittytan. Då jag svängde av vägen för att ta ett bättre foto var månen hel igen. Det var något av det mest surrealistiska jag någonsin har upplevt. Känner någon igen upplevelsen och vad kan det betyda? Och det här är ju spännande. Och hade det varit bara, eller ja, i vilket fall, alltså så kommer det, jag utgår från att det kommer att komma en del spekulationer om att detta skulle vara bevis på att jorden är platt och att vi lever med en kupol där de olika himlakropparna är antingen fästa eller rör sig i små konstruerade banor eller någonting. Och har man den övertygelsen så får man gärna ha kvar den. Det är dock inte så jag tolkar in detta, eftersom jag inte anser att jorden är platt. Inte i den verklighet som vi befinner oss i alla fall. Men återigen, kan vi föreställa oss någonting? Kan vi fantisera ihop någonting? Så kan vi vara säkra på att det finns en tidslinje någonstans i universum, i skapelsen, där det fungerar så. Det betyder inte att det är någon av de närmsta tidslinjerna, för att alla tidslinjer som ligger nära varandra är väldigt, väldigt lika, till förvirring lika, med mycket små förändringar. Så ska man hitta en tidslinje utifrån vår verklighet så som vi uppfattar den, ska man hitta en tidslinje där jorden faktiskt är platt, så behöver man ta sig långt ut till antingen höger eller vänster, långt ut på sidospåren. Som jag ser när jag känner in den här typen av information och försöker skapa någon sorts bild av det. Någon sorts bild som går att förklara. För detta är ju fortfarande en representation av en sanning och verklighet som vi inte riktigt kan förstå med vår nuvarande kapacitet. Så det jag beskriver det är bara en modell för att kunna beskriva någonting som vi kan förstå överhuvudtaget och som jag kan klara av att beskriva. Men då tänker jag mig att vi har oändligt många parallella tidslinjer i varje stund, varje upplevelse. Där man är, det är alltid den centrala tidslinjen. Oavsett var man är någonstans så upplever man det som den centrala, den verkliga, den enda, den sanna. Och det gör alla. Alla varianter av en själv, alla versioner av en själv på alla tidslinjer har den upplevelsen. Att det är denna som är den riktiga. Och alla närliggande tidslinjer är som sagt superlika med små variationer. Och det är därför vi pratar ibland om större tidslinjehopp. Så man kan göra både uppåt och åt sidan och möjligtvis bakåt också. Men det vill vi inte. Men det kan man såklart. Men det vanligaste i allmänhet är att man hoppar lite grann i sidled eller framåt. Eller kanske ännu vanligare att man hoppar snett framåt. Lite i sida och snett framåt. Men det ska jag inte gå in på. Men i alla fall, när man tar ett större tidslinjehopp, att då hamnar man liksom längre bort. När bara de vanliga små, då är man bara i närområdet. Och sen när man märker verklig skillnad, då har man tagit ett större tidslinjehopp. Och skulle man då ta jättestora tidslinjehopp, så är det min uppfattning att då skulle man någonstans ute i periferin hitta tidslinjer där jorden faktiskt är platt. Eftersom vi har det alternativet i vår medvetande, så finns det någonstans. Den manifesteringsförmågan har vi. Men det var inte alls detta, det som detta skulle handla om egentligen. Utan det som
som Eva och Lotta har upplevt här, det är det som på engelska kallas a glitch in the matrix. Alltså ett hack i matrisen. Jämför gärna med, nu är jag tillbaka på de gamla LP-skivorna igen. Om man hade haft fest och spelat en LP-skiva eller barnen eller syskonen eller någonting studsade runt när skivan spelade, så hände det att det blev hack i skivan. Och när man då spelar skivan efter det, när det var ett hack i, så var det vissa saker som inte spelades upp på ett korrekt sätt. Och det kunde bli så att den hackade tillbaka så att man fick samma sak två gånger och liksom den kom inte vidare, eller att den hoppade över någonting. Men det som skulle spelas upp på ett visst sätt lät annorlunda. Detta är motsvarande. Många av er har säkert sett bilder på människor som har tagit foto på flygplan som har stått stilla i luften. Eller inte foto, för då står de stilla i luften, utan filmer på flygplan som står stilla i luften. Det borde inte kunna ske. Det är också hack i matrisen. När man ser... nu fick jag en bild. Ja, det är från The Matrix-filmen, va? Där de går i någon sorts trappuppgång och sen så är där, vad är det där? En katt i ett fönster, eller att det är en dörr som när de tittar första gången så är den där och sen andra gången så är den inte där. Eller det är katten som dyker upp på olika ställen. Jag minns inte, men där pratar de, och det är därifrån begreppet kommer, glitch in the matrix. När man ser saker som inte borde kunna existera, som inte stämmer med verkligheten, med så som vi är vana vid att verkligheten ser ut, i dessa tider, för det är nu sånt här händer, så är det alltså fullt möjligt dels att saker och ting kan för ett ögonblick se ut precis hur som helst nästan, på sätt som de inte borde kunna se ut. Dels, vad tänkte jag mer säga där? Ja, det vet jag inte. Men i alla fall att det kommer att hända oftare och oftare. För vad som sker nu, eller vad som ligger till grund för de här upplevelserna, är att det sker så otroligt mycket energimässigt i alla energilagerna kring vår jord. I oss själva också naturligtvis, men kring Gaia, i etern kring jorden, så sker det så otroligt mycket stora förändringar i energilagerna. Det är många olika tidslinjer som är aktiva samtidigt. Vi har inte längre det scenario som vi har haft under mycket lång tid tidigare. Att vi har haft en dominerande tidslinje som också har gjort det väldigt lätt att spå framtiden. För det har inte hänt så himla mycket och alla befinner sig på i stort sett samma tidslinje. Och de här variationerna har varit små. Så det har varit väldigt förutsägbart. I nuläget så är det nästan ingenting som är förutsägbart. Jo, de stora dragen, men där inom det så är det så oändligt många alternativ. Och också att det sker så stora energiskiften kontinuerligt, att vi ständigt får in så mycket ny energi med högre frekvenser, och att vi har så många olika frekvensnivåer aktiva samtidigt. Vi har dels i det mänskliga kollektivet, men också i Gaias energistruktur för att stötta det mänskliga kollektivet. Det mänskliga kollektivet måste ha stöd för sin frekvens i Gaias energistruktur. Så själva energistrukturen runt jorden har väldigt många olika frekvensnivåer i nuläget för att stötta oss alla där vi är. Och där är säkert fler komponenter som jag i nuläget inte är medveten om. Men alla de här olika... Eller hela den här, ska jag säga, energimiljön som vi befinner oss i nu gör att den här typen av företeelser kan förekomma och har blivit vanligare, och i min uppfattning kommer att bli ännu vanligare. Att vi ser saker som egentligen inte borde finnas därför att energierna rör sig och flyttas och förändras på sätt som de inte brukar göra. Och då kan representationen av vad vi betraktar som manifesterade energier, saker i vår omgivning, kan te sig på sätt som de egentligen inte borde kunna.
Så det är min förklaring till båda de upplevelserna och till många andra. Och det är också naturligtvis ytterligare en effekt av det är att när fler och fler människor kommer att börja med egna ögon se den typen av företeelser, så är det också en hjälp i uppvaknandet. En hjälp i att för människor att förstå att världen består av mer än vad vi har trott. Och att allting inte fungerar riktigt så enkelt och är så endimensionellt eller tredimensionellt, beroende på om man pratar metaforiskt eller verkligt, alltså konkret. Är inte så endimensionellt som vi många gånger har tänkt oss eller som vi fostrade in i och programmerade att tro. Så det är en bekräftelse för oss som är vakna, så är det en bekräftelse på det vi redan vet. Att vi faktiskt kan se någonting som motsvarar den nya kunskap vi har om vår värld. Och för de som ännu icke vakna, så är det en hjälp att vakna. Saker och ting som är så tydliga och som är så... Det är samma sak med UFO-sightings. Alltså att se UFO-n. När man ser saker och ting med sina egna ögon som man inte trodde man skulle kunna se och som inte borde vara möjligt och som man inte man har trott har existerat, så blir det plötsligt väldigt svårt att bara bortse från det. Och speciellt om man har någon bredvid sig som ser samma sak. Så allt sånt här hjälper till i uppvaknandet på olika sätt och bekräftar de som redan är vakna. Så jag hoppas att det reder ut begreppen lite grann. Nu ska vi se. Dagens egentliga fråga kommer från Emil Mattsson. Och den här har hunnit bli några veckor gammal, så jag hoppas att Emil hänger kvar i krokarna här. Emil skriver så här. Och det är säkert många som kommer att känna igen sig i detta. Jag har en fråga angående kollegor som kommenterar min mat som ser äcklig ut enligt dem. Chia-pudding samt ayurvedisk mat och även mina val att inte dricka kaffe eller alkohol. Samt att jag inte tittar på tv eller sport och så vidare. En vanlig ljusarbetare med andra ord. En av ägarna vill så gärna förstå och vill veta hur jag tänker, säger hon. Och frågar upprepade gånger, när blev du sån egentligen? När jag tackar nej till kaffe, kaka, te. Hon var snäll och köpte te för min skull, men jag vill inte dricka te på dagen, speciellt inte svart, grodmärkt Lipton-te. Nej, det är vi säkert många som förstår. Så jag sa att jag ville bara ha vatten och min dadelboll till fika. Och då gav hon mig ett glas vatten, men jag hade med mig mitt filtrerade vatten och drack det istället. Men så kände jag mig så otrevlig och besvärlig efteråt när jag kom hem. Kan du prata lite om hur man hanterar såna här situationer som uppkommer hela tiden för mig när jag jobbar och träffar nya människor? Säker på att jag inte är ensam om detta. Det finns mycket potential i dessa stunder, märker jag. Och när jag hanterar det lugnt och med kontakt med min självkänsla så blir det ofta en mycket lärorik och trevlig stund. Men det upprepar sig och det kan bli så tjatigt att det kan få mig ur balans och det blir utmanande att hålla ett gott humör. Jag förstår dig så väl. Och nu är de i min näsa igen. Eller inte i den, men jag känner det i min näsa att de är här. Jag förstår dig så väl, Emil. För min del har detta pågått länge, länge. Jag har varit glutenintolerant sedan 2001. Och sen någonstans kring, eller ja, långt innan dess, så har jag, ända sedan jag var barn, så har det varit livsmedel som jag inte har tålt. Det började med torskfiska och sen så tillkom det lök som inte kroppen ville ha. Och sen så byggde det på dem att jag var känslig mot bönor och ärtor och baljväxter generellt och starka kryddor och allting sånt som är svårsmält. Och sen så kom glutenintoleransen och sen så tillkom det att på senare år med laktos och att jag inte kan äta för mycket, det får inte vara för sött och då helst inte vanligt raffinerat socker. Och sen tillkom det med det ekologiska, att jag vill gärna undvika allt som inte är ekologiskt eller bättre. Och jag vill undvika högprocessat. Och så var det allt det sura, alla de sura livsmedlen som jag inte tålde. Och det bara tillkom och tillkom och tillkom och tillkom. Och jag har känt mig i stort sett hela mitt liv så vansinnigt besvärlig med maten. Och jag kan så relatera till det du beskriver här.
Och det värsta nästan av, jag höll på att säga, det värsta av allt, det är inte när folk säger att ja, nej, men då har jag ingenting, då får du fixa det själv, det är egentligen jättebra. Utan det värsta av allt är när människor gör sig en massa extra besvär. Går och handlar speciella råvaror, lagar någonting specifikt, unikt till mig, eller bakar någonting till mig, och så har det ändå inte blivit rätt hela vägen, vilket innebär att jag kan ändå inte äta det, eller vill inte äta det. Och så hamnar man i en situation där, jaha, antingen så visar jag den individen respekt och tacksamhet och gör den glad, och då måste jag göra våld på mig själv och utsätta min kropp för någonting som jag egentligen inte vill och som jag eventuellt och potentiellt förmodligen kommer att få lida för. Kanske inte bara den dagen eller nästa, utan kanske det kanske tar liksom några dagar för mig att återhämta mig efter en sån grej. Eller så gör jag det som jag vet funkar för mig och funkar för min kropp och säger nej tack till alltihopa, och sen så gör jag den individen jätteledsen och jättebesviken. Och jag får själv skuldkänslor och känner mig som världens uslaste människa när någon har gjort sig så mycket besvär för min skull, och så ska jag ändå vara ännu besvärligare och bara säga att nej, det kan jag ändå inte äta. Det är en superjobbig situation. Du har min fulla empati. Det är verkligen inte roligt. Man känner sig som världens mest otacksamma och besvärliga människa. Och innan vi går in på det du pratar mot här i slutet, för det är helt rätt att detta fyller viktiga funktioner för alla inblandade. Men jag vill berätta hur jag har gjort de senaste åren. Och det är inte säkert att denna lösning passar alla, och det gör det egentligen inte roligare, men det är det som jag har upplevt har varit lättast och som har varit eller inneburit minst risk för att det ska bli såna där riktigt, riktigt superjobbiga situationer. Och det är att jag alltid i ett väldigt tidigt skede talar om att av hälsoskäl, eller vad jag nu vill ange för skäl, jag i allmänhet så ger jag så lite detaljer som möjligt. Utan bara generellt av hälsoskäl. Min kropp fixar inte en massa saker för närvarande. Så äter jag bara mat som jag tar med själv. Jag brukar också säga att egentligen så äter jag bara hemma. Därför att där kan jag ge min kropp det som den behöver. Och slippa massa jobbiga och tråkiga överraskningar i efterhand. Men eftersom jag gärna vill ha umgänget och jag uppskattar att vi träffas och äter tillsammans, så tar jag med min egen mat och dryck. Alltihopa, utan undantag. Så gör ingenting för mig. Ingenting extra. Räkna inte med att jag kommer äta någonting av det ni har. Bjud mig inte på någonting. Ingenting. Jag äter bara det jag tar med själv. Och det är ju inte roligt naturligtvis att gå på fest under de omständigheterna. Eller om det är bjuds på fika på jobbet och så vidare. Men är man så tydlig och inte lämnar utrymme för någon form av egna tankar eller tolkningar. Och dessutom, ja, vi tar det två steg. Är man så tydlig så underlättar det för alla inblandade. Då kan man få initialt, vad tråkigt. Stackars dig som måste leva så. Och det kanske inte man alls tycker egentligen. För man tycker att jag mår bättre nu än jag har gjort på länge. Eller det känns mycket bättre så här för mig. Men det är ju så det perspektivet människor har. Det är min uppfattning att det brukar förenkla. Och dessutom så i vårt samhälle, när vi tittar bakåt, så har väldigt mycket umgänge, kanske nästan allt i västvärlden, varit fokuserat kring maten. Att det handlar om vad man äter och hur avancerad och tjusig mat och hur trendig mat och hur svårlagad mat man bjuder på och hur man lägger upp det, hur man har dukat. Alltså det är väldigt mycket, naturligtvis som vanligt, fokus på det fysiska, på det konkret materiella i vår värld. Vilket också gör att många människor, inklusive undertecknad, under många år har dragit sig för att bjuda människor, för att
Man har kanske inte de kulinariska förmågorna. Man är inte intresserad av att stå en dag i köket eller att hålla på och laga och baka och ha sig hela tiden. I alla fall inte på den nivån att man sen vågar bjuda människor på det, för att så bra blir det kanske inte. Och så undviker man hellre att bjuda. Så ser mycket av vår kultur ut fortfarande och har gjort under en tid. Att det är, märks inte minst på alla mat och bakprogram av olika slag, att det är mycket fokus på just maten. Och det spiller ju över i sådana här situationer, därför många människor lever med uppfattningen av att det är maten som är det viktiga. Att det är vad man bjuder på, och det är vad man äter, det är hur bra det är som är själva anledningen till att man träffas nästan. Att man ska få bjuda på sin fina mat, på allt det man har lärt sig och allt man kan, och visa hur bra man kan göra och så vidare. Om man i en sån här situation skiftar fokus därifrån det, att allt fokus ligger på vad man bjuder på, till att jag vill jättegärna träffa er, jag vill jättegärna prata med er, jag tycker så mycket om att umgås med er. Och det handlar inte om vad jag äter, utan jag tar gärna med mig min egen mat, och den kan vara tråkigast i världen, men jag uppskattar att vi träffas och umgås och pratar, eller sitter tillsammans på fikarasterna, eller vad det nu är för situation. Att jag uppskattar umgänget med er. Det är er jag vill träffa, det är dig jag vill prata med, alldeles oavsett vad vi äter. Så man skiftar fokuset från maten till relationen. Och här sker ofta någonting väldigt fint och positivt. När människor får det budskapet, människor som då ofta är väldigt fokuserade på maten, även om man kanske inte alltid säger det, så, ja, nej, men det är ju för att vi ska träffas, så har man ändå alltid det här att det måste vara tjusig mat, och det måste vara vällagat, och det måste vara jättegott, och det måste vara nytt, och jag får inte bjuda på samma rätt 2 gånger och så vidare. Att det har de flesta i bakhuvudet ändå, även om man säger att det är ju för att vi ska träffas. Men om man är så tydlig att man verkligen liksom skjuter undan hela matkapitlet och säger att det kvittar, jag vill träffas och umgås med dig, med er, så känner människor det i allmänhet. De känner det i sitt hjärta, att här är någon som inte bedömer mig utifrån vad jag serverar, eller hur dyr tårta jag köper till jobbet, eller vad jag har bakat den här gången, eller hur bra mat jag lagar. Utan de bara uppskattar mig, personen jag är, den jag är, så, alltså mitt sanna jag, eller så sant som man nu kan erbjuda för närvarande. Så där kan man faktiskt få en väldigt positiv reaktion, och därmed också en positiv effekt på relationen. Och sen har man lagt korten på bordet. Att ja, jag planerar att läka min kropp och att så småningom kunna äta på ett annat sätt igen. Och då behöver man ju inte gå in på att det inkluderar att hela världen ska anpassa sig till att äta hälsosammare och renare och oförgiftat och lågprocessat och så vidare. Det behöver man ju inte ta in i det sammanhanget. Men att man kan säga man har inte tanken på att detta ska fortsätta för evigt. Att man ska vara så udda med maten. Men just nu är det så här. Och så har man då berättat att så här funkar det. Någon gång i framtiden så kommer det bli bättre igen. Men just nu är det så här att jag äter och dricker bara det jag tar med mig själv. Men jag vill gärna träffas, för jag tycker om umgänget, och jag uppskattar uppskattar våra samtal och att vi har trevligt tillsammans och så vidare. Så vet alla vad som gäller. Och då slipper man de här värsta typerna av upplevelser. Plus att ofta så behöver man behöver inte dra det fler gånger. De första gångerna kanske, jag tar du fortfarande, ja jag tar med, det är lugnt, glöm mig bara, jag kommer, men jag ska inte ha någonting, utan jag tar med mig. Och sen har det liksom lagt sig, då har det implementerats, integrerats, den kunskapen, och sen är det lugnt. Så det är mitt hetaste tips. Och är det nya relationer, så säg det, nya sammanhang, så säg det så tidigt, så att, och även om inte man vet om det ska bjudas på någonting, så ta initiativet och säg, ja, om ni har tänkt bjuda på någonting, så vill jag bara säga att jag har väldigt, väldigt annorlunda matvanor, så att jag tar med mig allt mitt eget själv.
både mat och dryck. Så tänk inte på mig, jag kommer jättegärna. Och så säger de kanske, nej, vi skulle inte bjuda på någonting. Nej, men det är lugnt, jättebra. Då är det inte ett problem överhuvudtaget. Jag tänkte bara förbereda så att inte ni gjorde någonting i onödan till mig. Min erfarenhet är att det funkar mycket bättre. Och det funkar. Och ju mer van man blir med det själv också, att säga de grejerna, ju tryggare man blir i det, desto mer avslappnad kan man vara vid de tillfällena. Och därmed så kommer man också med en mycket lugnare och glad och harmonisk energi, vilket gör att det landar ännu bättre. Så ju fler gånger man drar den här historien om jag och mitt konstiga ätande, och man kan skoja till det, det gör jag, ni vet hur jag är med humor, att det liksom slinker in både här och där. Så jag skojar ofta till det och säger, jag vet jag är konstig med maten, men det är så jag är. Att man gör det liksom, inte för att nedvärdera sig själv, men för att lätta upp stämningen lite grann. Och ur deras perspektiv så är jag ju konstig med maten. Och mitt perspektiv så är det, jag höll på att säga, nästan alla andra som är konstiga med maten. Nej, inte riktigt så. Men den generella matkulturen i vår värld är egentligen superkonstig med tanke på allt som mänskligheten äter, som egentligen inte ens är mat, om man ska vara helt ärlig. Så allting beror på perspektiv, och perspektiv beror på frekvensnivå. Och sen är vi tillbaka där igen, att ju högre frekvens man håller, desto mer förstående och desto mer ödmjuk behöver man vara. Är man stor så måste man vara snäll. Och stor i det här perspektivet handlar om frekvensnivå. Så det gäller här också. Sen skriver Emil här på slutet att det finns mycket potential i de här stunderna. Och så är det ju, naturligtvis. För en annan positiv effekt av detta är att, det beror på hur mottagandet blir. Det kommer att finnas de människor som inte alls är intresserade av varken vad eller varför eller hur eller någonting sånt. Eller som frågar, men som kanske egentligen inte vill veta, utan bara vill få bekräftat sin egen fördom om att man är lite skruvad på något sätt. Vilket vi ju är ur deras perspektiv, återigen. Och det finns de som bara vill ha ammunition för att kunna klanka ner eller för att kunna döma. Det kommer man inte ifrån. Men det får man helt enkelt låta rinna av och inse att det handlar inte om mig, det handlar om dem. Men det finns också möjlighet för att det skapar någon form av nyfikenhet. Jaha, men vad är det du äter då? Och varför äter du det? Och blir inte det tråkigt? Och sånt tycker inte jag om. Och då kan man bjuda på sig själv bara lite grann. Inte hela batteriet, för då skrämmer man bort människor i vanlig ordning. Eller tröttar ut dem eller någonting. Men bjuda på sig själv en liten del. Till exempel det här med att, oh, vad det ser äckligt ut, och det kan jag inte äta och det smakar hemskt. Och då förklara att, om jag tar mig själv som exempel igen, att under väldigt stor del av mitt liv, eller i alla fall, det ska jag inte säga, men under hela min uppväxt och som ung vuxen, så kunde jag nästan inte äta potatis. Och speciellt inte kokt potatis. Potatis motgick bra, stekt potatis, ja, kanske. Kokt potatis, det var någonting med texturen och smaken, och det bara växte i munnen och jag tyckte det var så vidrigt. Det var inte det att inte kroppen tålde det, utan det var själva munnen, smaklökarna och känseln i munnen som gjorde att det så jag undvek ju potatis. Och så åt jag då sås och kött i allmänhet och lite sallad och tomater. Det här var på 70-80-talet och då åt man så. Och jag kunde inte för min vildaste fantasi att tänka mig att jag någonsin skulle kunna äta potatis. Nu, jag älskar potatis. Jag kan äta bara kokt potatis med lite salt på. Och tycker det är jättegott. Även kall potatis. Och jag brukar titta på människor som åt kalla potatis som att ni är från en annan värld. Och det var de kanske. Men då är jag kanske från samma värld. Och visst, där ligger en del enbart i mognad. Att ett barn har inte samma typ av smaklökar och upplevelse av mat som en vuxen har. Men det här med potatisen, det hängde kvar rätt så långt in i vuxen ålder. Och även andra saker som när jag till exempel när jag
efterhand då inte kunde äta. Jag behövde välja bort fler och fler livsmedel. Så var det ju färre och färre livsmedel kvar att välja bland. Och det har varit, ja, jag har i perioder druckit, och det gör jag ju sen nu också, dricker pulver, chlorella, shiitake och kelp. Utblandat lite vatten dricker jag en shot av varje morgon. Och det smakar inte, alltså nu tycker jag inte det smakar något speciellt. Det smakar chlorella, kelp och shiitake. Liksom det smakar grönt och svamp och alger. Helt okej. Okay. Det är inte gott. Om man jämför med de smaklökar som jag hade förr i tiden. När det var mest, inte mest, men när det var ostbågar och chips och kakor och godis från de vanliga hyllorna. Då var detta en väldigt annorlunda smak. Och de första gångerna som jag drack någonting i den stilen så var det svårt. Det var inte så jag klöktes, men det var knepigt att få ner. Jag fick liksom verkligen koncentrera mig på att inte tänka på hur det såg ut och inte tänka på hur det smakade och inte tänka på hur det kändes i munnen. Utan bara klunka och svälja helt enkelt. Nu så är det inga problem överhuvudtaget. Och den förändringen, för du säger, nämner här chiapudding, att de tycker det ser så läskigt ut, ayurvedisk mat och så vidare. Att berätta för människor i korta ordalag, om man har den förmågan, vilket jag inte är så bra på. Att både smaklökarna och hur man ser på saker och hur det känns i munnen, att det förändras, att det handlar om vad man är van vid. Och det är inte så att vissa människor kan äta hälsosamt och andra kan inte för de tycker det är så äckligt. Utan det är att alla kan lära sig, alla kan vänja sig vid ren hälsosam mat och faktiskt tycka att det smakar antingen gott eller i alla fall neutralt. Medan när jag dricker den här shoten på morgonen, jag tycker inte det smakar illa. Jag tycker inte det smakar, alltså choklad är godare, nu är vi där igen. Men det smakar det är. Det smakar naturliga vegetabilier. Och det är helt okej smak. Det är inte något jag skulle dricka för att jag tycker det är gott. Men jag har inga som helst problem att dricka det för att kroppen tycker det gör gott. Utan det är en väldigt neutral smak. Jag har inga som helst problem att liksom relatera det till det är. Men det har man i allmänhet inte när munnen och smaklökarna är vana vid all den processade maten. Utan då har man ett krav på att det ska kännas rätt i munnen. Det ska smaka gott. Det ska se ut som man är van vid att mat ska se ut. Och liksom passa in i den mallen vad mat är och hur det känns och hur det smakar. Och gör det inte det så kan man få de här reflexerna att alltså, man klöks eller man blir jätteäcklad på något sätt eller tycker det är läskigt på olika andra sätt. Och naturligtvis det kan vara kopplat till trauma och sånt också. Men mycket av det handlar om vad man är van vid och att man, och i ärlighetens namn, en avgiftning av alla de ämnen i den processade maten som gör att som hjälper en att hålla sig kvar i den fållan. Att ha de här smakmässiga och upplevelsemässiga förväntningarna som triggar signalsubstansvar när man äter. Att avgifta dem. Och att gradvis vänja kroppen vid ren, naturlig mat. Det är någonting som alla människor kommer att gå igenom om inte man redan har gjort det. För vi kommer att sluta äta högprocessad, förgiftad, meningslös, ohälsosam mat. Så det är inte en fråga om, utan det är bara en fråga om när. Och det kan vara ett bra frö att så. Att säga till exempel att innan jag började äta så här så kunde inte jag heller. Jag tyckte det var jätteäckligt. Jag tyckte det inte alls det smakade gott. Eller jag tyckte jag, första tiden så var det jättejobbigt att få det i mig. Men sen märkte jag ganska snabbt att jag mådde så mycket bättre. Och så vande jag mig vid smaken. Nu tycker jag det är gott. Eller nu tycker jag bara det är helt neutralt. Bara att så ett sådant frö, att den möjligheten finns, kan vara jättemycket värt. Och eftersom jag nu gjorde en så lång utläggning om just det så är jag säker på att det är flera av er som lyssnar och tittar som har människor i er omgivning som skulle behöva få veta att det är så det funkar.
att det är inte så att man har en smak och sen så har man den hela livet och man kan inte vänja sig vid någonting annat för man tycker det är så äckligt. Utan att det är föränderligt. Det handlar om avgiftning och tillvänjning. Men det kan naturligtvis också vara andra saker som dyker upp om att hur man tar hand om sin kropp. Att förstå vitsen av att ta hand om sin kropp. Inte bara genom motion och extra vitaminer, utan att det vi äter är av så stor vikt. Och också vad gäller förgiftningsgraden, att det har betydelse om man väljer giftfri mat eller inte giftfri mat. Och vad är inte giftfri mat egentligen? Ja, det är ju i ärlighetens namn förgiftad mat. Så alla sådana här, vilken ingång man än väljer, men ett sånt litet frö, om det är någon som är intresserad och som någon som ställer en fråga i något speciellt område, som då den här typen av situation kan väcka och skapa möjlighet för. Det är också en viktig uppvaknande trigger för människor. Och det kanske inte sker vid det tillfället. Men fröet ligger kvar och gror. Och några veckor, månader, år senare så börjar det skjuta lite skott. Och så börjar förändringen ske. Så det är viktigt. Men det handlar ju också om att ja, vi gör det jobbet på många olika fronter. Men vi behöver också ta hand om oss själva. Och göra situationen så dräglig som möjligt. Eller ännu hellre göra den till någonting rimligt positivt. Där vi känner att det här fungerar för mig utan att jag går sönder varje gång. Så jag hoppas att detta var till hjälp för Emil och för många andra. För vi är många, många, många som delar den upplevelsen. Och det var nästan som att läsa om mitt eget liv här när jag läste Emils berättelse. Nu, mina vänner, ska vi avsluta med några kort från Great Eastern Oracle av Rasuli. Och de ser ut så på baksidan. Och här har vi två gäng kort. Det sista gänget är där två kort. Jag lägger det där. Och det första gänget är där fyra kort. Och detta handlar som vanligt om vår upplevelse nu och vägledning i den upplevelsen. Jag vill bara vifta med korten lite först här. Kolla in färgskalan på detta. Så maffiga färger. Och jag känner ju höst kring de här färgerna. Höst och dragning mot vinter. Det är de kraftiga röda, det är gult och orange. Och så kommer det maffiga blågröna tonerna här med liksom lite vinterkänsla i. Men den typen av färgskala visar också på rent känslomässigt dramatiska känslor, tumultartade känslor, kaotiska känslor, kaotiska energier. Alltså det händer saker i de här bilderna, det är inte lugnt och stilla, det händer massor. Och det är precis det som sker inom oss, det händer massor, det känns kaotiskt, det känns dramatiskt, det känns som att allting är liksom uppe i luften och man vet inte riktigt hur saker och ting ska landa, man har inte ens koll på saker och ting. Där befinner sig många av oss i den här fasen i uppstigningen och i alla de energier som kontinuerligt kommer in till oss och påverkar oss. Vi ska ta dem ett i taget här. Första kortet heter Breath of the Divine. Guds andedräkt. Det här är en påminnelse till oss om att när vi står inför jag bara fastnade i bilden. Vad är det i bilden som jag ska... vad intressant. De här två. Jag får bilden av nu. Alltså man tänker... Om man tänker oss, alltså jaget. Inte som den fysiska människan. Utan som i energiform. Ren energiform. Så är detta vårt jag. Som liksom rasat ner här en bit i sörjan, i katakomberna, och det bubblar lite grann runt om och vi ligger ganska stilla här nere och tycker att det här är jättejobbigt, jag orkar snart inte mer och mitt liv har blivit så konstigt och jag mår inte bra och jag förstår ingenting längre. Här nere är vi i den här i illröda, jobbiga energin och känner oss, det känns
ansträngande och utmanande och lite lätt plågsamt. Sen kommer den här energin, ser ni att det är rörelse i den? Den befinner sig inte här nere på botten, utan den kommer uppifrån. Detta är Gud. Eller valfri representant av Gud, ängel, guide eller hur man nu vill föreställa dig, säg det. Men det är Guds energin som kommer ner till oss här och ger oss sin andedräkt. Eller egentligen påminner oss om att du har min andedräkt i dig. Din livsgnista är min andedräkt. Den finns alltid inom dig. Så Gud kommer ner här och blåser lite grann på oss för att påminna oss om att du har detta i dig. Och i alla situationer, alla val du gör, alla svårigheter du går igenom. Så dels så finns jag runt dig och stöttar dig, men du har egentligen mig inom dig alltid. Så även när du ligger här nere i det mörkaste, mest kaotiska, mest dramatiska upplevelserna av processande och annat, så har du alltid gudsgnistan inom dig. Och den hjälper dig alltid till att veta vad du ska göra, vad nästa steg är, hur du ska förhålla dig, att du har kapaciteten, att du har förmågan, att du är en del av mig, säger Guds energin. Och sen får jag nu en visuell bild av att den puffen med luft gör bandet här mellan synligt. Vi har det alltid, men i och med att inte vi ser det, att inte vi alltid känner det, så är det väldigt lätt att tvivla på det. Men den puffen med luft här som Guds energin gav oss, den bildar ett band genom. Så när Gud sen stiger upp här, så stiger vi med Gud upp. Så att vi får den hjälpen att stiga igen. Och den hjälpen har vi. Vi behöver inte få den utifrån så som bilden illustrerar här. Utan när vi uppmärksammar och bekräftar och kommer ihåg och blir medvetna om att vi har Guds andedräkt i oss. Det är det som är vår livsgnista. Så är det den som får oss att flyta upp igen. Det är den som leder oss. Och det kan vara att det känns som att man flyter upp. Det kan också vara som det känns som att man behöver ta varje steg själv. Mot det högre förhållningssättet. Upp ur det träsket där man för närvarande befinner sig. Men vi kommer alltid upp igen. Nästa kort här. Tackla motgångarna. Vad säger vi? Head on. Tackla motgångarna direkt, säger vi väl. Ja, här under till det sa jag inte, för det liksom kom bort sig. Pant the preciousness of air. Alltså flämta det värdefulla i luften. Det kan man säga att det var den flämtningen, den pusten som vi fick där. Och här står det, en väg utan krökar är tråkig. Och det här kortet har vi fått tidigare. Och det får vi. Då fick vi det också när det var väldigt utmanande. Som en påminnelse och en bekräftan att vi är här för att uppleva de jobbiga krökarna. Vi är inte här för att det ska vara räkmacka och bara glida igenom och tycka att det här var ju en baggis. Utan vi är här för utmaningarna. Vi ville ha dem. Det är de som får oss att utvecklas. Det är de som vår själ tycker är spännande och värt besväret. Och ur själens perspektiv så är det utmaningarna som är det roliga. Så ser vi ju inte det i vår mänskliga form. Utan där tycker vi att utmaningarna är i allmänhet för många och för svåra och för långa. Men det är det mänskliga perspektivet. Och samtidigt så är det alla de utmaningarna som gör att vi utvecklas i sån rasande takt som vi gör. Och att vi kommer att komma så långt som vi kommer att komma in i 5D. In i de vi egentligen är. Med tillgång till våra förmågor och våra minnen och allt det där roliga. Det är jobbet som gör den utvecklingen möjlig.
Så möt motgångarna med förtröstan och med övertygelsen om att vi har kapaciteten att klara av det. Även de dagar där det känns som att man inte har det, så har vi det. Och försök att se, ja, i de fall där det går, försök att se det som den utmaning det är. Att det är vi som utmanar oss själva. Att det här ska jag minsann klara. Att det här räknar jag med att jag skulle fixa, så det kommer jag att göra. Se det som en tävling med er själva om ni vill det. Eller se det som en intressant upplevelse. Hur vår människa fungerar och reagerar. Och hur styrda vi faktiskt har varit av allt det som har lagts på oss. Och hur vi nu kan genom att uppleva olika energier faktiskt rensa bort dem igen. Se det lite grann som ett forskningsprojekt. Men gå vägen. Och det har vi ju inget, det är inget val egentligen. Men man kan göra det med olika inställning. Rosor har taggar. Smärta kan vara kommer snart. Kan innebära ett uppvaknande. Kan innebära en väckarklocka. Kan vara en väckarklocka. Så säger vi. Rosor har taggar. Och det är egentligen bara ett annat perspektiv av detta. Att vår ros i det här fallet är 5D. Det är vårt egentliga jag. Vårt sanna jag. De vi är utan alla trauman och alla implantat och alla programmeringar och alla begränsningar. Det är vår ros. Och för att om vi nu börjar vid roten och ska ta oss upp via stjälken till rosen, så innan vi kommer till rosen så ska vi förbi taggarna. Och det är där vi är nu. Att det är tagg för tagg som vi egentligen drar ut ur oss själva, drar ut ur vår energikropp och vår fysiska kropp för att komma fram till rosen. Och den smärtan, den svårigheten, den formar oss längs vägen och formar oss till dem, eller sagt, formar oss på så sätt att det rensar bort allt det som inte är det egentliga jaget. Och väcker det som är det egentliga jaget, det som är vi själva och inte alla begränsningarna. Och sista kortet i den bunken. Sweet doing nothing. Sötman i att inte göra någonting. Tid för att dansa med flödet, dansa i flödet. Ja, här ljuset, det här nästan är självförklarande. Det här rör vi oss från det här återigen mörka, dramatiska mot ljuset genom att dra ut tagg efter tagg. Här ser vi inte ljuset än, men vi rör oss ändå framåt mot egentligen här. Detta är ett tidigare steg på resan, för här ser det hyfsat ljust ut där vi kommer ifrån. Inte trevligt och inbjudande, ganska kargt och kallt, men ändå ljusare. Sen går vi in i mörkret och det är precis det man gör som ljusarbetare. Vi går in i mörkret för att transformera det. Det är inte så att vi undviker mörkret, utan vi söker upp mörkret för att mästra det, för att integrera det, transformera det, så att vi kan komma fram till ljuset. Så att vi kan förvandla mörker till ljus. Det är det vi gör när vi transformerar det. Och sen kommer vi till det här, eller sagt, inte sen, utan under tid, undervägs. Ja, egentligen både undervägs och när vi har kommit fram. Det här kan man tolka på två sätt. Dels undervägs så behöver vi lära oss sötman i att inte göra någonting. Och det är skiftet från tredje matrisen där allting handlar om göra, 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 vara aktiv, vara produktiv, ha mycket att göra, att det är fint att vara stressad och så vidare. Att då finna sötman i att
vara istället för att göra och inse att det finns en vits med det. Att kroppen har så mycket att göra att på cellnivå. Att den kan behöva att hela den fysiska människan faktiskt bara tar det lugnt. För all energi och allt fokus går åt till det interna arbetet. Men också när vi kommer fram dit vi är på väg och dit vi nu närmar oss. Så kan vi vräka oss över, vad ska man säga, alltså här har vi det här mörkröda igen, det intensiva, vi har alla färgerna kvar. Men här finns det under oss eller bakom oss, att här har vi bemästrat det. Det är ungefär som att man har burit upp en, eller burit in en ett stort schabrak till soffa och tänker, det här blir min död, den där, min rygg går av, eller vi får inte det igenom dörrhålet här, eller det här går aldrig. Och så får man äntligen in soffan och så bara vräker man sig i den och tänker, åh vad skönt, nu var detta gjort. Där är vi i den här bilden, att då har vi gjort allt detta. Vi har inte blivit av med det, därför att vi har transformerat och integrerat det. Så att vi har erfarenheterna, men vi har neutraliserat de negativa energierna genom att transformera dem. Så nu kan vi istället vila på dem och vila på den erfarenhet och den utveckling och den kapacitet som vi har. För nu har vi gjort jobbet och då har vi bara det gyllene ljuset framför oss, ovanför oss, och allt andra ligger bakom oss. Så det närmar vi oss. Och då är det sötman i vilan ännu sötare än vad den var undervägs. Och sen de två sista korten, de är som sagt i ett annat gäng. För här hade vi då, ska vi se. Färgmässigt så hade vi då det kaotiska, dramatiska här. När vi är mitt i alltihopa och det är jättejobbigt. Och sen så kommer vi fram till detta. Alltså känner ni skillnaden i färgernas energi? Det blir mycket, det blir lättare, det blir luftigare, det blir mildare, mycket mildare. Inte händelselöst och inte enbart ljus, utan vi har fortfarande både ljus och mörker. Men det är mycket lugnare. Och första kortet här säger, överskrid ditt ego, transcend your ego. Lyft på slöjan. Eller lyft slöjan från ditt verkliga jag. Här står vårt verkliga jag och här är alla slöjor av olika dignitet och tjocklek och storlek som lyfts från oss. Det är detta vi gör i den här dramatiska processen. Att överskrida vårt egot. Inte göra oss av med egot, utan egot ska vi ha kvar. Så länge vi har en fysisk form så har vi egot kvar. Men vi ska ha det i baksätet, inte i förarsätet. Vi ska ha egot att sköta de uppgifter som egot är bäst på. Det vill säga att skydda kroppen, att hålla oss vid liv, att skydda oss från verkliga faror. Ge oss den kraft vi kan behöva när vi till exempel behöver stå upp för oss själva eller när vi behöver möta svårigheter på något sätt. Eller möta utmaningar. Så kan egot ha sin plats. Att man faktiskt får liksom lite extra driv. Och jäklar anamma. Men egot ska inte vara den dominerande energin. I oss. I våra liv. För då blir livet en strid och en kamp. Och en jämförelse. Och en. Ett ständigt perspektiv. Ur brist och svårighet. Utan meningen med allt detta är att vi lyfter de slöjorna. För att få fram vårt verkliga jag. Och vårt verkliga jag. Let faith lift you up. Låt tillit lyfta dig upp. Lyfta upp dig. Acceptera mörkret. För att finna ljuset. Och det är precis det som vi såg i den här bilden också. Det är inte det att vi har gjort oss av med mörkret, utan vi har integrerat det. Och det är tack vare att vi integrerar och transformerar mörkret som vi når ljuset. Komplett ljus består av enbart ljus och enbart mörker som tillsammans är integrerat. Så att komplett ljus innehåller både ljus och mörker. Gud innehåller både det ljusa och det mörka.
Och integrerat mörker är i balans i ljuset. Det är inte förrän man separerar ljus och mörker som mörkret blir vad vi betraktar som mörkt, som ondska. Ondska och verkligt mörker är avsaknad av ljus. Men när mörker och ljus samexisterar så ser det ut som enbart ljus därför att mörkret är integrerat. Så vi kommer till ljuset genom att acceptera och integrera mörkret. Och det är lite fascinerande här därför att i den här bilden har hon ljuset under sig, eller vi har ljuset under sig, och den hand som lyfter, den är faktiskt mörk, den kommer från mörkret, och det är precis så det funkar. Det är mörkret som lyfter oss upp i ljuset. Utan mörkret hade vi inte kommit upp, därför att det är genom att processa och integrera och transformera mörkret som vi höjer vår frekvens. Så det är bokstavligt talat mörkret som lyfter oss upp i ljuset. Genom att ljuset kommer in och får mörkret att bli synligt. Och när vi gör jobbet med mörkret så lyfter det oss upp i ljuset. Så det gäller att ha tillit där. Tillit till hela processen, tillit till den egna kapaciteten. Ja, just det. Där är en ljus arm där också. Ljuset kommer in och triggar mörkret att komma upp, att visa sig. Så det är ljus och mörker i samarbete, ser jag nu. Ännu bättre. För det är precis så det är. Så mörkret förtär oss inte, mörkret dränker oss inte. Så länge vi vet, vi förstår mörkrets roll. Tror man att mörkret har kapaciteten att förinta eller förgöra oss, så ger man mörkret den kapaciteten. Men så länge vi förstår mörkrets roll och mörkrets verkliga roll, så använder vi mörkret som en språngbräda för att nå ljuset, som en trappa där vi tar ett där vi bemästrar ett mörkt steg i taget för att klättra upp mot ljuset. Det, mina vänner, det var dagens dos. Jag hoppas det var till nytta och nöje. Och så önskar jag er en fortsatt trevlig helg. Ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.